Det var något nytt. Pallan har jag varit med om, men inte... Nej, fan. Hej och välkommen till Gamingpapporna och ett nytt avsnitt av Farming Simulator. Yes. Där Anton sitter fast gafflarna i backen. Vi ska plantera trän. Mm. Vi har ju sågat ner ganska mycket trän. Och Tommy med också. Han står och han är nu, jag pekar på skärmen, fan vad tror jag. Han är där uppe vid sågverket och vi samlade på en stor hög med flis för det var så dåligt pris. Så nu ska vi testa att plantera. Kan jag ställa på det här bandet? Ja då. Egentligen om jag låser den här nu, borde inte du komma ut lättare då? Jag vet inte. Vi testar på nästa. Nu var det någon som var klar. Har vi verkligen gjort ett avsnitt med Scorpion Kingen? Jag vet inte. Jag vet ju att att vi har streamat den i alla fall. Men det kanske var det vi gjorde. Så har vi inte visat så har vi köpt en Scorpion King. Det var så roligt, det var en på i kommentarerna, han, eller på chatten, han bara, men jag har ju tjatat om det här nu, kom igen nu. Man säger, jo, men fast ändå, liksom. Vi fick andra kalla fötter, eller vad heter det? Mm, ja, men vi skulle köpa en skördetröska istället. Ja, vi vill ju ha en skördetröska så att det blir lite liksom så här, så att vi kan köra lite mer sånt, men... Jajamän, kom, kom. Ska inte ta hela avsnittet på det här? Nej, det är. Har du ställt timer eller ska jag göra det här precis? Kan jag göra det nu annars? Ja, gör det. Jag har inte runnit den. Jag ställer en timer. Mm. Så. Nej, men i alla fall, vi har ju köpt den. Om vi inte har visat den, som sagt. Och kör ett träd. Mm. Vi har rensat sjukt mycket här. Men när man kommer det bort ifrån, det är ju som att man åker in någon annanstans. Och Tommy har tagit bort typ alla stubbar förutom de här två som jag såg precis nyss. Är det lite kvar där borta där man kommer ifrån, eller? Tänkte ja, att ja. Bara kolla det. Jo, men det är ju ganska mycket. Där tog vi ju bara det som var smidigast då. Ja. Oj. Klättrar lite på trädet här. Nej. Kan vi få tag i det här trädet? Så. Det som är skönt med den här, det är ju att man kan lyfta nu egentligen. Vi har ju sålt sampon då. För att få hålla den där. Ja. Det är snyggt. Nej. Att den är ledad alltså. Stäng in. Jaha. Det skulle vara najsare om den här vagnen med lamporna, den modden, att den skulle vara så här runt om också. Att det fanns två olika kanske typ. Att man inte bara var så fokuserad på just... Ja, just det. Man kan ställa den i mitten så den lär sig åt alla håll. Ja. Oj, oj. Nu har jag bara en pall kvar. Och en som ligger upp och ner, så den kanske man får ta på gafflarna. Mm. Oj, nu ska vi se. Snälla, åh. Så. Pengarna ser ni dyker in hela tiden från... Jajamän. ...lisen. Hur mycket har du kvar? Mm. Ja, nu börjar den sena, men det är jättesvårt att sena på marken så här. Ja. Det är spritt. Vi skulle ju skaffa den där modden som är stor silo-grej Anton. Med flis och allting. Ännu inte allting, eller? Ja, men den var ju hur stor som helst alltså. Jaha, den har jag sett, tror jag. Nej, han tappade trät. Jaja. Nu har ni sett den här i alla fall. Perfekt, lagom till... Färdig här. Det är bra. Jag tar den här sista på gafflarna. Ja, men gör det. Så tar du vagn också. Så. Får spänna fast dem. Är det bra? Ta-ching. Det ser bra ut. Då backar jag så. Jaha, där låg en pall. Det borde man kunna ta upp ner, va? Ja. Och att alla ramlar ut igen. Och de är inte mosade nu. Nej, precis. Knäckta allihopa. Jaha. 40 spänn åt helvete. Ja. Nej, 400 egentligen.
Det är väl inte kronor? Nej. Men gå, försök att välta den då. Ja, vänta, jag ska bara se en gång till. Nu. Ja, nu. Så där också, där, det ser ju jättenormalt ut. Ska vi ta den här grejen med? Du kan, ska vi vara där uppe där vi är ensam nu, antar jag? Ja, jag tänkte det. Det är ju bästa platsen just nu. Så. Det är du. Värsta. Ja, jag trodde du skulle åka på marken. Ja, jag med. Jag hade ju så många hjul. Ja. Alla hänger med. Jajamän. Nu kollar vi aldrig i vänster om det kommer någon trafik här. Nu gör vi så här som man hatar när lastbilar gör på motorvägen när man kör bredvid. Var svänger du in någonstans? Du svänger in så du åker förbi fåren eller? Jag vet inte. I så fall så är det ju typ upp alldeles strax. Kör väl här borta. Här grusen eller? Ja just det. Mm. Jaha ja. Har du sett det här spelet Figgen spelade? Det är typ så här som värsta gubbarna som skjuter. Man sätter upp dem som de krigar mot varandra. Ja. Vad fan heter det? Total Accurate Battle Simulator va? Ja. Det verkar vara väldigt roligt. Jag har inte fattat om man bara gör så där. Sätter upp olika slag typ. Jo, det gör man ju. Mm. Det kommer ju verkar bara bli svårare och svårare. Jag såg när han kör mot så här typ Star Wars. Mm-hmm. Och det roliga är ju att man är ju alltid en klass under. Mm-hmm. Mm. Så det är liksom... Och han har ju inte lasergrejer, han har ju typ såhär, ja men... Napoleon-killar och sån skit som man kallar dem för. Det verkar skoj. Mm. Men det är inte multiplayer va? Jag vet inte. Kanske inte är. Men vi kan inte testa. Jag ser att du kör på gräset i backspegeln. Ja, du måste hinna i vatt. Ser du dina backspeglar alltså? Ja. Oh. Och då ser inte du i dina, eller vad? Nej, för låga inställningar på det. Det ser ut som jag har... ett papper ungefär i backspeglarna. Ja, okej. Okay. Jaha, det vi kan ha. Specialvägen. Vad hög majsen var, den är lika hög som traktorn. Vilken då? Majsen här som jag kör i. Jaha, ja, ja. Och stealth. Mm. Drun, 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 drun. Den som kommer först. Ja, det lejvar du. Nu även kommer man se det här kvar. Ja, man kommer se det här chocket när man kommer upp och bara shit, det är ju inte trä kvar. Och så är det så drygt, för det finns ett trä som jag ville ta. Mm-hmm. Som var precis utanför kartan. Ja, just det, sa du. Ja. Och det var jag nog på förra gången. Ja. Det är ju det. Här åker man ja. Här var det mycket massa skog. Ja, ja. Då kommer man upp för kullen. Här nattas. Jaha Tommy, ska du komma och se vårt experiment? Ja, strax är jag klar. Mm. Och så bara, oj, vart tog träden vägen? Mm, det är ju så. Oj, vi skulle tagit en före och efter bild först. Mm, får göra det på nästa ställe. Mm. Jaha. Försöka flippa den här pallen igen. Mm. Jag tänkte att jag satt och skakade på benet och höll på musen jättelätt så det skakade bilden också. Ska vi vara... Här borta är det ganska plant i början. Ja, kom igen då. Jajamän. Fick du runt det? Ja, halvvägs. Schneisigt. I och för sig, vi gör så här, vi kopplar den. Det måste ju ha varit flera hundratusen flis där. Ja, ja. Eller vi hade 53, så köpte vi den där grejen för 26 000.
Och nu har vi 80. Ska du räkna ut? Nej, jag vet inte. Nej, men det var ju lätt två såna här stora flak. Och det är ju liksom hur mycket som helst. Och sen så har det varit två små. Jag tror det är till och med tre stora lass. Oj, nu välter jag igen. Ja, men skit i den där då. Ta de här uppe så får vi lösa den en annan gång. Nu kör vi. Ska du ha den här på den här traktorn eller? Ja, det kan vi då. Jaha, jag släpper in bara. Kan man ha den här fram? Nej. Oh, shit. Jag råkar tänka på fel knapp. Det borde man väl kunna egentligen? Jag vet inte. Asfult. Ja, ska vi ställa på en sån här på den där nu då, eller? Ja. Men här måste vi ha någon... Hur gör man då? Ska man bara peta in här och se på det? Vänta, nu ska vi se här. Refill. Aha! Jag behöver inte ens göra sådär. Backa utan upp till vagnen så du kan trycka igen. Nej, jag kan inte. Nej, det borde jag inte kunna göra. Shit, hur gör man det här då? Nej. Jaha. Vi testar väl här då. Kör det här då. Lower. Och så B. Jag kom med ett litet trä. Hur gör man för att få... Kör han själv eller? Ja. Jag kör. Nej, jag kör bara. Så sätter han ut ett trä efter... Efter ett tag liksom. Kan du stanna en gång? Ja. Ska vi se. Det är alltså... Fyra rader med fem... Ja, det är 20 trän. Ja, det är ju en del träd alltså. 200 trän köpte vi alltså. Värskapligt. Ja, jag ser också hur många jag har så här. Ja, nu har 15 okay. kvar liksom. Mm. Man hyra en till och köra. Det tar lite tid. Jo, oh, men det här kan vi göra om en skövlar och en gör det här då, i samma fall. Men hur lång tid tar det att få dem att växa då, några dagar eller? Ja, det vet jag inte. Kunde du stå i den där? Det var... Eller kunde du sitta i den där? Nej. Nej. Nej, det såg ut som att du... Eller jag såg inte när du kom fram och hoppade i traktorn. Eller hoppa på vagnen. Nu ska vi se. Nu ska jag göra så här. Lift up. Ja. Var tog det sista trätvägen där? Så jag vill väl så här då. V och B. Kör. Pluppa ut det träna då. Plupp. Det blir fina raka linjer här. Jaha, 80, nästan 82. Ja, okej då. Nu har vi 82. Varför det? Ja. Mm. Fiat nice. Med cash. Släpet har vi väl visat på traktorn där. Mm, ja, det stora ja. Ja, det borde vi ha visat. Annars de som har sett streamen är ju ganska trötta på den. Måste de vara. För nu, typ det, enda det här är de enda de ser på streamen i stort sett. När vi såg... Eller skörda trän. Nu har jag bara två trän kvar. Blip. Blip. Okej, då gör vi sådär då. Vad händer om man kör på trät när man har den här modden? Den här var den då. Ja. Undra om det går. Ja, det behövs inte någon gaffeltryck där inte. Sådär då, nu är jag klar. Mm. Det måste ha varit 55 000 vi fick eller något.
Mm. Ska jag köra upp blåa traktorn och lämna bladet här nere? Ja. Ja, kan jag. Det är väl bara där vi behöver ha ett. Ja, det är väl vi gräset med kanske då, om vi ska göra det denna gång. Men där har vi väl inne, va, eller? Nej. Här ligger en massa pinnar. Här kunde man hyra en worker på. Undrar hur han sätter de här då. Pröva. Ska jag göra det? Frågan är hur... Fan, ska när man planterar dem, undrar om vi kan köra sönder dem nu när vi har den där modden. Ja, jag vet inte. Jag vet inte, de kostar inte så mycket. Det gick inte Anton, han körde bara lite och sen så bara, är klar. Ja, jag tror det. Han reagerar inte på släpet i alla fall, men det vet man inte hur han reagerar på traktorn egentligen. Oh, tjena. Oh shit, vad fort det gick helt plötsligt. Varför? Nej, jag vet inte. Om man inte kunde plantera där eller om det var något sånt. Går det inte att göra var som helst eller? Jo, det kändes som det, men han helt plötsligt bara gick det asnabbt. Varför släpper han tränaren för? Nej, jag vet inte. Tror han är för dig med? Ja, det är det som ligger bredvid där. Det verkar som att det kanske är när, om man typ tappar greppet, om den där inte ligger i, att han gasar då. För nu har han gjort det några gånger. Blipp. Och så en här. Och så gör vi så här. Och så. Nej, så var det. Kom det träd direkt. Vad nära det där kom. Jo då, det här kan vi ju nöja oss. Vi har lite som nöjen en lördagkväll eller någonting. Mm. Sådär, ja. Men under hur lång tid som sagt... Träden försvinner inte när man kör på dem i alla fall. Nej, det var jag testade, ja. Och du behöver bara stå och jämta där, ja. Ja. Smidigt. Ja. Ska vi mer fixa skog då? Runt om här kanske. Vi ska sätta på de träligaste ställena. Nej. Största bergsknallarna. Sätt bara alla så här ut med vägen typ. Ja, precis. Funkar att åka igenom där trött. Jajamän, den här traktorn den är stark. Kom det trä mitt i där eller? Ja, det gjorde det. Jo då, så att... Ja, då har vi börjat plantera trän också, ja. Ja. Är det en skördtröska eller en hjullastare som står härnäst på att köpa? Måste vara tröskan. Mm. Ja, hjullastare är väl inte så akut. Nej, hjullastare är väl så här en rolig grej. Yes. Ja, men undrar som sagt hur lång tid det tar. Hoppas att det går åt rätt håll. Kan det stå här någonstans? Den här... Planting trees. Men det står nog inte. Den här Scorpion Kingen är rätt så skön faktiskt att kunna köra inuti. Till skillnad från den här andra grejen. Ja. Ni kan ju inte sitta i och se att något. Ni som har droppat en pall här nere. Mm. Ja, det var den som var upp och ner.
Att då ladda den från marken. Ja, det gör du nog. Jag kan testa sen när han... jag läste lite på det här. Det finns ju som en help guide liksom i spelet. Det, till, som här, och det verkar vara lite så här forest eller så här energiskog, den där andra pallen. För den pladerades på ett fält mycket tätare. Mm, jag tror det. Jag får ju testa nästa gång. Mm. Då måste man säkert ha en annan special tröska för att ta ner skit. Ja, det är säkert en sån där forager eller? Ja. Sådär, ja. Skit för fan. Var det du, Tommy, som slog i kontrollen, eller? Nej. Nej. Jag tänkte om du var förbannad på honom att han glappade något. Dum, dum. Kan man sätta trät på var som helst? Sådär, ja. Och in det. Åh, väst. Jag ska sätta ut det. Två trän till. Kom igen. Där, så ska vi sätta sista. Sätter vi... Här kommer vi sätta. Köpa ett tillfälle. Man kanske borde läge. Ja, snart. Precis. Ja. Det känns ju som att vi köper typ ett fält och en tröska i ett svep eller något. Ja. Ja. Det kostar ju lite, men ändå ett fält borde vi kunna köpa. 19 där är vi rätt nära året. Så det inte blir så långt att åka med. Ja, fan, men den 19. Ja, just eller, det där nere. Nej, ja, precis. Men om jag visitar den... Mm. Hur kom du dit, tror jag? Man är vid den så trycker man på visit. Den vill han ha 46, eller 47 vill han ha för. Så det kan vi köpa direkt. Men hur fan kom du dit så fort? Ja, men om du trycker på skate och så får du fram map overview. Ja, man kan trycka på kartan. Japp. Jag vet inte vad 23 och 24 där nedanför också kostar. De är också nära rätt stora. 23 som är störst kostar 151. Ja. Klart. 23 var det någon i chatten som sa att vi skulle köpa. Jag vet inte varför. Ja, men 19, 23 och 24 är typ där man känner att man kommer köpa. 85 kostar 24. Ja. Ja, men ja, vi får ta till oss om det. Ja, men vi hörs och ses i ett annat avsnitt, gör vi. Jajamän. Ja, ska jag åka jobb i sista natt. Sista natten. Ja. Eller ja, sen ska jag jobba natten igen, men till slut, men på ett annat jobb. Men vi hörs och ses, gör vi. Jajamän. Hej då. Hej då. Hej.